Hej, jag heter Linnea och arbetar till vardags som simlärare. Med den här instruktionsfilmen är min ambition att ge tips och råd som förhoppningsvis gör dig motiverad att simträna med ditt barn. Mitt mål är att fler små barn ska få chansen att lära sig simma tidigt. Mina tips inför träningspasset. Begränsa badtiden. Avsluta innan barnet hinner tröttna. Kom förberedd. Duka upp bassängkanten med till exempel napp eller favoritleksak. Då har du något att ta till om barnet blir missnöjt. Barn kan även ammas eller flaskmatas i vattnet vid behov. Försök, oavsett utgångsläge, att gå upp när barnet är nöjt. Försök utstråla trygghet. Är du trygg är oftast barnet det också. Och har ni det tillsammans är det mycket lättare att nå era mål. Var en ledare. Var förberedd, tydlig och framförallt glad inför en ny övning. Då får ni ett bättre resultat. Var lyhörd på dina barns signaler. Men kom ihåg att samtidigt vara en ledare. Låt ditt barn utmana sig själv. Att låta sitt barn öva kan vara svårare än man kan tro. Våga! Vi ses i nästa avsnitt. Då kör vi igång i vattnet. Om du prenumererar på min kanal här på YouTube så missar du inga nya filmklipp i framtiden.